Hej och välkomna på middag till Hanna och Amanda. Sommar! Ja! Underbart. Alltså det är så härligt här. Det är underbart. Amanda! Vad är det? Vi kör inte här nu! Nej, men Hanna, vi kan inte säga till. Men det blir inget bra ljud, Amanda. Men han har inte gjort något fel. Han går... Nej, men han faktiskt... Du ska inte kolla på oss! Ni stänger av nu! Ner ska ni! Ljud! Anders hör inte! Nu är de på väg ner. Bra. Bra! Jag har bara en sån grymt cool och bra upplevelse av förlossningen. Och jag är ju inte singel. Är du inte? Nej! Alltning. Men skulle du gifta dig igen om det var läge för det? Ja, absolut. Nej, men jag är så här, jag tror ju på framtiden. Det är hans uppgift, jag har sagt till honom. Där är jag lite så här konservativ att jag kommer inte att fria. Nej, men klitta i, ta lite små du också. Klitta kan vara snuskigt. Klitta alltid. Hej och välkomna till på middag hos Hanna och Amanda. Så sjukt trevligt. Fortfarande sommarversionen av detta underbara program. Jag känner att jag vill aldrig mer gå in. Nej, alltså idag är vi på Scandic Sjöfartshotellet. Ja. Ett av våra smultronställen. Alltså kolla in den här terrazzan. Alltså det här är ju helt sjukt. Ja. Det är bara, alltså... Här och det är så spännande saker som händer här. Olika konstiga båtar och sånt där, har du sett? Ja, men jag är jäkligt irriterad på dem som går på gatan faktiskt. Det är man ju. Nej, men det är underbart. Vi ska ha tjejmiddag idag. Ja. Denise Rudberg och Lina Hedlund kommer hit. Mm. Och vi ska bara prata om, vi ska gegga in och se allt sånt där som vi tycker är kul. Och det är ju lite konstigt, för det är så här förlossningar och skilsmässor och livets stora händelser ska jag vilja säga. Ja. Först i förrätt så blir det då skagenröra på sån här smarrig baguette. Surdeg. Och sen så ska vi göra en mango- och kycklingsallad. Sen har vi stulit ett recept från Scandic, det är smarängsviss. Ja. Den är skitgod också. Ja. Men jag måste bara säga en sak. Att vi, just i den här sommarversionen, inte för att vi lagar så svår mat annars, men vi lagar extra enkel mat i vår sommarprogram. Ja, men vi, alltså hela idén med det här var ju så här, när man inte har så mycket tid eller man står där och så här, då är det ju så att man ska förenkla maten ännu mer. Man grillar inte sin kyckling själv, man köper den på affären. Men du, Denise, hon har ju precis skilt sig. Ja. Det finns ju en till som också har det, som jag känner. Vadå, menar du mig? Om det ändå var precis. Jag fortfarande står och tjatar om det. Jag menar det. Men hur som helst så är det ju en stor grej när man har barn och skilja sig. Jättestor. Vi har ju varit hos Paul och Lena, för de verkar inte vara det. Men vi måste fråga dig, ni som... Alltså, hur det här var? Ja, för hon har träffat ny också. Nej, men det är också slut. Är det? Ja. Hon har träffat ny och det har tagit slut. Men hon kanske träffat ut... För att, vet du, Denise... Hon är en jävel på snubbar alltså. Nej. Jo. Nu ska jag berätta hur det är med mig och grillad kyckling. Mm. När jag står och rensar så här grillad kyckling. Mm. Då tänker jag, tar jag en bit och tänker, det här är ta mig fan det godaste. Lägger en på en tallrik med sallad till. Nej, då kan jag bli äcklad. Fast du har också en kompis som jag tänker på så fort jag ska äta grillad kyckling. Ja, för vet vad, jag vet precis vad jag ska säga. Hon har förstört det. Hon säger alltså, åh, kan vi inte äta lite pippi? Alltså, hon säger det. Bara, vi köper bara några grillade pippisar och så här. Man bara, nej men nu blev det här. Alltså, det är så äckligt. Jag är så arg på henne för det där. Säger hon fortfarande det? Ja. Amanda, jag har aldrig sagt åt henne att hon inte får säga det. Inte? Jag ska ringa henne efter det här programmet. Ja, Denise, vi känner varandra fast inte jätteväl. Men vi har någon form av kärlek till varandra. Mm. Mm. Hon, jag är tackade nästan alla hennes böcker. Nej. Och, jo, är inte det så flott? Jo. Ja, och vet du också? Nej. I min bok, Sex and Mammon, nej.
Men jag tackar henne på ett sätt, men det är en text som handlar om vad hon gjorde för mig när jag hade skilt mig. Just det. Ja. Då hon släppte sin första bok. Mm. Vet du vad hon hade releasefesten någonstans? Nej. På mitt café. Nej. Jo! Alltså det här är som att alla vägar bär till oss för Denise. Så ego-grej. Kom du ihåg också på ditt café? När du hade tagit studenten, tänkte jag säga. Nej, men när du fyllde 20. Ja, det var en underbar kväll. Då hade vi köpt en vit bubbla till Amanda. Alltså en bil. Som vi rullade fram med stora... Med en rosett på. Det var så amerikanskt, Sweet 16. Så ja. Jag fick gå ut på gatan, så stod den där. Då höll vi tal och så trodde du att vi beskrev dig. Fast vi beskrev ju bilen. Jag vet. Ja. Det var ju väldigt kul. Mm. Jag ska göra marängsvis. Marängsvis. Jag önskade mig det... Istället för tårta varje gång jag förlorade väl lite. Men det kommer jag ihåg. Mm. Du gjorde det. Det var liksom det. Det gjorde jag. Vad ville du ha efter när vi var små? Jag vet väl att du ville ha köttbullar, men... Jag vill bara ha köttbullar i ett berg. Alltså jag sket ju i... Så att, du ville ha typ en kula sorbet? Nej, jag vill ha nappar. Men den här lilla darlingen, då är det så att det är chokladglass, vaniljglass, jordgubbar och såna här supergoda biscottis. Så det blir lite crunchy också. Och så grädde såklart. Hanna. Supersmarrigt. Ganska fint, Amanda. Tänk om vi får bli bjudna på en här liten sommarsallad. Grattis Denise. Jag såg på så jävla roliga klipp. Du vet när det är så att man... Oj, vänta. Det är en avokado. Det är den som håller på att bråka. När det blir fel om att dansa här. Ja. Du har, alltså, har du kollat sådana klipp? Nej, det har jag inte. Har du något att visa dig? Jag måste visa. Man skrattar ihjäl sig. Michael Jackson. Vad hände? Han tappade allt. Ah, fy fan, vad kul. Gud vad spännande, nu kommer de snart. Välkommen, vad trevligt. Hej, så mycket, hej. Gud vad trevligt. Hej. Gud vad roligt. Ja, det är så mysigt. Så mysigt. Har ni sett vår liksom nya trasset? Typ. Nej, men och du liksom... Du liksom kom ju ut, tänkte jag säga. Att du var gravid då. Och jag har inte sett dig med mag. Och nu nej, har du liksom... Nej, jag har inte ens mage kvar. Fattar ni hur lång tid det var sen? Ja, men det är helt sjukt. Hörrni. Det är helt otroligt. Det här måste vara bästa sommardagen. Ja. Gud, men alltså, vi har ju inte sett sen sist ni var. Och då var du gravid. Ja. Och jag precis nygravid. Och du skulle föda efter 3 veckor. Ja, det var något sånt. Så att du kräkte lite i munnen då hela tiden. Men alltså grejen att jag mådde så fruktansvärt. Det var ju nästan så. Ja, och jag hade ju lagat mat på som vi har gjort nu också. Så att det var ju tur att jag överlevde. Så att det blev ett program. Ja, men verkligen. Fast det var ju då vi berättade. Ja, men du var ju vecka 11 eller något sånt där. Så tidigt. Ja. Och både det var jag och syran, hon var också höga. Det var så väldigt såhär, allting låg hela tiden såhär. Man ville bara gråta hela tiden. Man skulle gå och kissa hela tiden och bara... Känslor. Hormonstilla. Jag måste bara börja fråga, hur gick det sen då? Det gick fantastiskt bra. Jag har bara en sån grymt cool och bra upplevelse av förlossningen. Nej. Jo, det var skithäftigt. Så att jag är så glad. Du säger det nu, tack. Du sa det inte dagen efter. jag sa inte så många säger bara, åh, det här kan jag göra igen imorgon. Nej, så kände jag inte, men det gick jättebra. Gud vad härligt. Nu sitter du med öppen mun. Ja. Jag hoppas verkligen att nej, vänta, vi börjar från början. Vadå, du började känna verken. Klockan var jag hittade faktiskt min förlossningsjournal under sängen i morse när jag skulle. Och bara, man kan inte sluta läsa det. Nej, men det är så rolig läsning. När man får den efter, man bara, ja, och just det, och det där klockslaget, för man är inte riktigt liksom där. Så. Det var så coolt. Jag tyckte det var så ballt för att man var helt inne i sin egen värld, sin egen bubbla. Man förstod ändå vad som hände runt om, men ändå var det bara så här,
jag och det här barnet. Mm. Liksom, och den enorma kraften. Men känner du barnet då? För jag känner nästan att det var liksom de nedregionerna som ska ut liv där. Ja, det var väl kanske mer så. Men det var en kompis som hade sagt något så bra innan. Mer så här, tänk att det är du och barnet nu som ska göra det tillsammans. Att det är inte bra med smärtan. Att så här, den vill komma ut och säga hej och jobba med. Ja. Liksom. Alltså, hade ni fått en bra beskrivning av smärtan? Nej, men det enda som jag är bra så var... Tycker inte man kan förbereda sig. Nej. Det gör ju mig ondare än vad man någonsin tror. För det hade jag som en sån här, just att... Att efter första gången så bara, ah, men fantastiskt, och visst det gjorde ont och så här. Men sen så var det så här, till nästa gång så tänkte jag så här, kommer jag vara så här, vad fan håller jag på? Alltså när det sätter igång igen, för då vet man ju liksom hur ont det ska göra och kommer jag kunna göra det här? Ja, men, det gör ju sjukt jävla. Ja, men jag känner mig, om jag får chansen att uppleva det igen så kommer jag känna mig mycket mer nervös. För nu vet nu man. Nu vet jag, ja, men det så känner jag lite grann. Ja. Jag visste ju nu. Plus att också har man varit med om nu i mitt fall att det gick bra den här gången liksom. Då tänker man också så här, tänk om det händer något nästa gång. Kan vi inte skåla? Jo, skål och välkomna. Oh, men sist var det, kunde man inte dricka det här. Nej. Nu kör vi. Nu är det på tiden konstiga drycker. Det är jag ska outa nu. Men. Kom igen, skoja. Jag skojar. Det hade varit roligt. Men hur många barn har du? Två. Kalle och Lisa. Loppsa. Hon skulle hetat Lisa faktiskt. Det var tanken. Men ni börjar ta nu. Det här är alltså lite Skagen. Bara. Är det ni som är liksom upphovsmännen till de här nu också då såklart? Vi har som gjort det här. Ja, ja. Som riktiga sådana här utekockar. Många med tror att vi har catering. Ja. Men vi har... Speciellt Expressen sprider ett elakt rykte om det. Ja. Jo, och här och vi står ju och kämpar hela tiden. Men är det här från er kokbok? Nej. Nej, det är inte. Nej, det är från nästa kokbok. Ja, men Skagen känner, vi har väldigt enkla. Skagen skulle kännas som att det inte riktigt var vårt recept. Nej, jag, faktiskt. Men jag träffade din man igår. Ja. Han såg helt förstörd ut. Han bara, det sovs inte. Nej, jag vet. Nej. Så är det hemma hos oss. Ja. Alltså, det sovs inte. Nej, 4:45 vaknade hon igår. Och då ska hon upp. Oh, hur gammal är hon nu? 7 månader. Hur gammal är din? Han är 14 månader nu. Börjat på dagis. Men då börjar man komma in. Ja. Alltså då börjar ju liksom, ja. Då är det ju inte bebis längre. Nej, och plus det här liksom att nu har han börjat dagis. Både jag och liksom Nassim, vi var ju så här, är det liksom sant? Helt plötsligt får man göra saker utan att man är på lånad tid hela tiden. Så känner jag. Det är bara, åh. Det är jättehärligt. Ja. Men hörni, apropå bebisar, du har ju nästan också kommit med en bebis. Ja. Det är din nya bok. Jag bara, ge den till dig. Så man säger, det här är den. Den heter Bara tre kan leka så. Men berätta, vad handlar den här om nu då? Den handlar om en väldigt så här, folkkär politiker som alla tycker är urhärlig och mysig och som man ser upp mycket till. Thomas Boström? Ja. Precis. Har du haft honom i tankarna? Nej, men den här är en sån här slämmig gubbe. Thomas Boström är ändå lite pottig. Jaha, okej. Vem hade du tankarna? Nej, jag kan säga så här. Jag har inspirerats av en ganska otäckt rättsfall med en högt uppsatt polischef. Det har man ju hört om. Så att det har jag inspirerats av. Och sen så just där hur man kan utföra så otäcka saker och sådär fascinerar mig lite grann. Okej, men får jag bara fråga, för det här är då din tredje deckare. Ja. Och vad, alltså, steget från chicklit till deckare. Varför, hur? Varför? Men jag hade ju berättat, jag hade skrivit 6 böcker som inom chicklit-genren. Och det var det här klassiska förvirrad kvinna någonstans mellan 30 och 40. Söker meningen med livet, hittar kärleken. Uh-huh. Men för det är liksom det, bland den största grejen att bilda familj är ju, och det är ju en väldigt stor del av livet. Det är fortfarande en av de största händelserna som är. Men när jag hade berättat det 6 gånger så kände jag att men nu orkar inte jag längre. Nu var det liksom som det var som att du hade varit med om det 6 gånger då också. Ja, urhärligt. Det har ju snart varit. Ja. men det blev, känslan var precis det här att när en tjejkompis ringer och bara ältar samma problem hela tiden. Och man känner, fast det är bara byta jobb om du är utstört på din chef. Eller så gör du slut med din kille. För han är jobbig och det har du sagt i 10 år nu. Så det är bara bryta upp. Move on. Move on, exakt.
Och då känner jag, jag måste göra något annat. För om inte jag känner respekt för mina karaktärer, då respekterar jag inte berättelsen. Och... Men nu börjar jag nästan komma tillbaka till det. Så nu får min den här 55-åriga kvinnan, hon får ut och hångla runt istället. Gud vad härligt. Så jag har liksom gått tillbaka till utvecklingen. Men det här, är det för att du är singel igen också? För du har liksom, man är där man är. Alltså så här, du själv suger på det. Och jag är ju inte singel. Är du inte? Nej! För jag ska säga såhär. Jo, sist när vi träffades då, var det ni singel? Och då sa jag också att du var ny. Ja, du bara, det är slut. Jag bara, ha, nu sitter. Jag bara, men du kanske har träffat en ny igen. Vadå, du har träffat en ny igen? Ja, men... Men du vill inte prata om det? Är det inte nytt? Nej, vi träffades sen i julas. Ungefär. Ja, men... Ja, så att jag var nog på gång då kanske när vi träffades. Precis. Det var mysigt. Men det är jättehärligt. Och du kär sig. Väldigt. Gud vad härligt. Skål för det. Ja, skål för det. Älskar det. Älskar folk som träffar nya. Ja. För oss är det ju kört, eller hur? Ja, det är ju det. Men du, för vet du vad vi pratade sist om? Sist vi såg också. Nej, men att, att varken du eller Hanna var gifta, och inte jag heller. Men jag har ju faktiskt gjort det nu. Ja, men jag vet. Ja. Ja. Men var det ni i den processen? Jag får önska ge numret till Nassim så får ni du, ringa honom. Han honom. Måste faktiskt shape upp sig nu. Nej, men så här. Jag har aldrig haft någon dröm. Alltså många har kanske en så här dröm om att få stå liksom brud och få göra det där. Jag har aldrig haft det. Men däremot så nu när man liksom har fått barn tillsammans. För barn är ändå liksom det största. Ja. Att få dela med någon annan liksom. Det går ju inte att bara lämna in ett papper och göra slut på det liksom. Tur nog. Så att giftermål för mig, jag vet inte, jag har liksom inte så här haft. Men nu när man har fått barn, då tycker jag ändå att det har fått en så här annan mening. Att det vore otroligt mysigt. Att stå där och gifta sig när man har barn. Alltså ja. För det är liksom så här, då är det så här, okej, vi har gjort det här, men nu gör vi också det här för mig. Gjorde vi alltså, fantastiskt. Ja. Nu förstärker vi det liksom. Ja, men man vet varför man står där framme. Ja. Alltså man har redan det största. Ja, vi får se, men ja, jag vet inte. Ibland får jag känslan av att han har någon plan, men det kanske bara är i min den där lilla känslan av att man faktiskt har en liten där, men det vore sjukt coolt, men han, det är hans uppgift, det har jag sagt till honom, där är jag lite så här konservativ att jag kommer inte att fria, men får han göra. Mm. Får han göra det. Mm. Men vi pratar också om, nu bara pratar vi om vad vi pratar om sist hela tiden. Men det är mycket som man har undrat om det. Anna har frågat och står stilla. Anna har undrat. Jo, men då var vi så här, gud, han kommer bli den bästa pappan. Herregud, han liksom livar upp alla våra barn varje morgon. Och mammor. Och mammor. Jag sa det när han slutade på Bolibompa, vilka var mest ledsna, barnen eller mammor? Nej, det var ju mammor. Ja, exakt. Och då var vi så här, men är han så här på riktigt? Typ, ja, han studsar upp i sängen och gör en våld typ och tycker livet är toppen. Hur är han nu som pappa? Är han så där som du trodde? Bara ska du leka? Ja, han är faktiskt världens bästa pappa. Och han älskar att leka med tid. Och, det är han är som ett barn. Jag brukar säga det, att jag har min tonåring och min bebis hemma. Ja, jag ser ju ofta dem i Vasaparken. Ja, det gör så det. Jag kan intyga detta. Ja, absolut. Ja, det leks. Ja, men Nassim, han har ju också den synen liksom på livet att det ska vara skönt och lekfullt. Liksom. Sen är det klart att han har ett djup i sig också. Liksom. Det tror jag som med alla... Alla komiker liksom har depressiva perioder liksom. Det svarta. Liksom. Det svarta, ja visst. Nu har inte Nassim den sidan. Liksom. Men det finns ju det finns en tyngd. Nej, men det finns väl liksom en... Alltså, annars skulle det väl inte bli på äkta skrattet heller om man aldrig fick liksom tömma ut... Men han känns tårar, väldigt äkta. Ja, men det är han. Han är det. Han är på riktigt liksom. Sen tror jag vi i vårat möte, liksom, jag kommer från en familj där man mer har pratat liksom, och det kanske inte han är van vid. Så jag har kommit och så här, låst upp lite kanaler så där tror jag. Gråtkanaler? Ibland. Är du en lekmamma? Nej. Inte? Nej. Jag är lite sådär. Vad skönt att höra tycker jag. Ja, och jag är jättedålig på, jag älskar ju att baka och fixa och sådär. Och jag är inte ens liksom rolig med det. För jag blir ju sån här bakfascist hemma. Nej, vad du går redan. Ja, men det är jättetråkigt. Jag känner att jag inte alls härlig på det sättet. Alltså, det kan jag förstå. För att är man så här, nej, men nu ska jag göra, vi ska middag, ska göra en efterrätt liksom. Och jag vill att den verkligen ska vara god. Då är man ju väldigt koncentrerad. Ja. Alltså, då vill man ju verkligen att det ska bli bra. Tack, det kan inte vara där. Och barnbak, tänker jag. Alltså, ja, då kan man inte vara den där sköna mamma som bara, nej men klitta i, ta lite små. Klitta du också. Klitta, det kan vara snuskigt. Klitta alltid. Du klittar i. Jag klittar i. Klittar i.
Men du, för det här vill jag veta då. Att tänka ut mordet. Ja. Gör du det först eller gör, alltså så här, hur skriver du dina böcker? Jo, men lite så. Alltså jag tänker ut hela den här filmen som kommer upp i huvudet. Mm. Det är när man står och gör ingenting. Alltså tömmer diskmaskinen eller går en promenad. Eller, alltså verkligen inte är kreativ och inte jobbar. Då kommer det upp en film i skallen. Just det. Eller så är det liksom att jag ser en person som gör på ett visst sätt. Jag är ju så här, jag är ju så extrem rökromantiker. Så alla människor som röker inspireras jag av oavsett vad. Don Draper. Ja, och det här har hållit på jag tycker det är tråkigt, för nu när man ser amerikanska filmer nu för tiden så kan man se att det är inte lika mycket cigaretter i. Och det är så snyggt att se på film, ja, ser du det? Ja. Det är en rolig hobby liksom. Ja. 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 Men du, för du har ju egentligen... Så jag kan se en person som röker och så kommer en hel liksom, historia upp för mig. För du har ju drömjobbet enligt väldigt många. Ja. Kan vi inte skryta lite? Hur många böcker har du sålt? De sista två, alltså i deckarserien har hittills sålt 250 000. Oj, så wow. Det är mycket. Men sen så, hur mycket totalt vet inte jag riktigt. Men det är mer än 7 siffror nu i alla fall, totalt. Vilken är mest säljande bok? Fortfarande så tror jag att det är Jenny S. Mm. Min fjärde bok hittills. För den sålde i närmare 200 000 ex. Mm. Det är otroligt mycket alltså. Ja, det är helt otroligt. Men det var också ganska intressant, för där hade jag en ganska självutlämnande uppväxtskildring. Mm. Mm. Som jag tänkte såhär, det här kanske blir lite smalt. Men jag har aldrig fått så mycket reaktioner från läsare runt om i hela landet. Alltså från olika platser. Så bara, hur visste du? Ja. Hur kände du till min uppväxt? Mm. Hur fick du reda på min historia? Skulle du fick rysningar? Att det är och det, ja, och det, då inser man att liksom det mest privata och det som man tror är absolut, det här har bara jag upplevt eller bara jag har känt. Det är det mest allmängiltiga. Ja. Mm. Har du blivit rik? Nej. Lite rik? Nej, jag är inte det. Men jag omsätter ju liksom helt okej. Men sen så ska jag ju försörja mig och ta ut inkomst. Men det är så lite tråkigt. Jag är inte Camilla Läckberg rik. Jag klarar mig ju bra. Ja, men det känns ju tråkigt att det är så här. Jag kan du inte är en av Sveriges mest säljande författare. Ja. Och ändå ska man inte bli rik. Nej, men det är lite det. Och det beror lite på hur böckerna säljs, under vilka fördelningar, under vilka upplagor och... Mm. Jag säljer jättemycket pocket till exempel. Mm. Och du tjänar kanske 8 kronor per pocket max. Så även om du säljer 100 000 så är det 800 000 och så ska du ha skattar, allt det osexiga. Mm. Så det blir inte så stora summor. En minut på Oprah, det är det man drömmer, alltså som författare. Ja, nu ska mina böcker ska lanseras i USA nu. Ja, du har ju fått världens häftigaste kontrakt. Ja, faktiskt. Men är det första gången de översätts och säljs ut som mest? Exakt, så då ska de släppas på hela anglosaxiska marknaden samtidigt. Och då blir det ju, då får man, det är lite mitt make it or break it nu. Den engelska marknaden också. Men hur funkar det? Åker du över då eller? Du tänkte... Det var spalt. Jag tänkte Game of Thrones. I att de pratade så här... Det är inte som att du är med i Twin Peaks. Och bara, precis, den marknaden är otrolig. Det är make it or break it. Make it or break it. Men vad, alltså vet du nu vad det kommer innebära för dig, eller vet du liksom, eller är det bara så här som vanligt? Men det är så här. Det är ett stort företag som heter Amazon som har köpt rättigheterna. Och de har nu börjat konkurrera ut så här traditionell bokutgivning i USA. Vilket gör att de vill ge ut sina egna böcker också. Det är ungefär som att Akademibokhandeln eller Bokus här. De ska ge ut egna böcker. Och då blir jag en av deras första skandinaviska författare som de översätter och lanserar. Så kul. Men Amazon som företag har som grej att alltid vara väldigt hemliga om allting. Så att jag får knappt veta någonting. Mm. Jag vet att boken är liksom mer eller mindre färdigöversatt. Men i övrigt så är det som innan allting är skarpt läge. Så typ nästa vecka ska du hit. Liksom. Så får jag aldrig reda på något. Och vilken bok blir det? Den första i Elegant Crime. Ja. Så de köpte, för de tyckte att det var jättekul att jag hittade på en egen genre. Det här är Elegant Crime. Så sa, det här är bra för oss. Ja. Och plus att så hade de köpt en författare som hade varit väldigt... väldigt väl etablerad i Sverige. Då hade de inte fått samma hävstång. Det hade ju varit mycket dyrare. Jag var precis lagom i... Jag klarar mig naken. Ja, jag gör allt. Kul. Så det ska bli utkul. Gud vad roligt. Det skålar vi för. Ja, verkligen. Framgång. Pengar rullar in. Det går bra nu. Vi tittade på sådana roliga klipp innan ni kom. Ja, vi folk som dansade. Vi kanske måste visa dem igen. Personer. Ja, kan jag göra det. Get you the right and the shot. Don't feel like we're crazy. Hang on their hands, but I will shut back.
Aj, jag fick ont. Det är hon haltade iväg. Har du ramlat så på scenen? Det har jag faktiskt gjort, ja. Nej. Jo, jag har ramlat bladask. Du skämtar. Och det var en liten så här, mindre tillställning. Jag tror det var på, nere på Grand, typ i Guldsalen. Lite mindre. Det var en pianist och jag som skulle gå upp där video. Nej, det var inte Alcazardans. Nej, det var inte Alcazardans, nej. Det var lite värdigt. I Alcazard tror jag inte. Ja, det var lite mer värdigt. Som blev väldigt ovärdigt. Så jag liksom gick upp där och satte, jag satte mig liksom i en lite så här fin sjöjungfru-pose. Liksom. Ja. Nej, men det var bara att resa sig upp och sjunga arslet av dem sen. Men vadå, hur ramlade du? Nej, men jag tror jag snubblade i klackarna typ. Eller om jag trampar på klänningen, jag kommer inte ihåg riktigt. Det är för det är någonting med när man ramlar som gör att man känns så fruktansvärt dum. Ja, men det värsta man kan göra är ju liksom, oj, nej men gud, oj, det hände ingenting. Utan det är ju bara att garva med. Men alltså, senaste året, jag har ramlat så fruktansvärt mycket. Det har hänt åt mig. Det började förra sommaren. Ta lite mer. Då började förra sommaren då vi var på så urtuff fest i Visby som heter så här vecka 30-festen. Efter Stockholmsveckan så var det här liksom, Och då var det så här, bara massa bord, det var så här, så fort det kom in en flaska champagne då så släcktes musiken ner och så skulle det spelas någon låt och så här. Ja, vi var så här helt chockade av hela den här tillställningen, så vi var så här, antingen måste vi ge oss in här nu eller så får vi gå hem liksom, så vi bara, vi kör. Så vi kör, står på stolarna och bara dansar och håller på och jag kommer, släpper verkligen loss. Alltså jag dansar verkligen. Och har tagit av mig klackarna så jag står på den där stolen barfota och bara hoppar och dansar. Och så känner jag liksom så här, oj, här vinklar jag till lite. Ska ta tag i väggen bakom mig. Det är bara det att väggen är ett draperi. Åh nej. Nej, men jag tog att ta tag, alltså så här. Alltså det fanns ju inget, alltså jag bara, alltså jag brakade in i så här. Och bakom det här draperiet så stod de så här högt. Och grejen är att, alltså det var liksom folk var så här, och bara kom fram till liksom Gustav efteråt och bara, hur gick det? Alltså för det var din kök. Jag hade inte ett blåmärke. Huvudet tog hela smällen. Alltså, och det är tur att man är liksom lite full då. För att, alltså, jag skulle ju säga det, var därför du inte fick blåmärken. Ja, men alltså så fruktansvärt. Alltså man kände sig, och också någon kort jävla paljettkjol och ben. Alltså man kände sig, alltså det måste ju varit, hade någon filmat det, det hade ju varit en YouTube-film. Folk hade skrattat igen. Jag var i London med tillfälle med en tjejkompis och det var så här lunch som gick över till, ni vet, när det är bara så här, typ, det är så där härligt. Sex flaskor vitt vin på två personer. Vi skulle gå. Inte låtsas sig chockad ut när det var. Nej. Och så skulle jag gå ner för en trappa och var så här, tar inte första steget, den bara faller ner för hela trappan. Nej. Och jag menar, när jag såg den här, det är läskigt riktigt. Och jag har just så här, samma grej. Inte ett blåmärke dagen efter. Nej. Men det är så härligt med de här små svarta korna, för jag känner bara... Man känner att vi måste ha en check. Men ramlat, jag rider ju. Och jag har ju ramlat av häst. Det är farligt. Ja, men det kan vara det lite kan läskigt. Faktiskt vara det kan vara farligt. Och nu... Jag har ju ridit sedan jag liksom var 7-8 år liksom. Och på den tiden då var det ju det här med säkerhetsvästar och sånt. Det fanns ju inte. Nu har ju alla ridskolor. Nej, men knappt hjälp. Har du säkerhetsväst nu när du rider? Nej. Det måste du ju ha. För jag har inte heller börjat med det. Jag skulle vilja ha en helt stor, alltså maskin. Alltså förstår ni? Robocop. Nu fick jag upp när du säger säkerhetsväst. Då kan väl inte skydda så mycket. Nej, precis. Jag sa honom. Nej, Johan. Gud. Nej, Johan. Att man väljer. Vi var hemma hos Paolo, Lena och Roberto. Ja. Och de har haft en helt otrolig skilsmässa, måste man säga. De ska ju bygga hus bredvid varandra. Och bor fortfarande ihop, åker på semester nästa vecka och jobbar ihop allt vad det nu är. Du har skilt dig för inte så länge sedan. Ja, precis. Två år sedan. Två år sedan. Men det är ganska. Ja, fort, ja, men faktiskt fortfarande. Jag pratade med någon som sa att... Någon klok sån här psykologtant, jag älskar ju sådana. Och hon sa att ja, men man säger att det första året så där, alla årstider, alla högtider. Och hon sa att det verkligen svåra arbetet tar ungefär 4 år efter separation. Men det tror jag, för det är 6 år sedan jag separerade nu. Ja. Förra året började vi kunna bli lite vänner. Nu är vi liksom helt okej med varandra. Alltså så. Men det var så mycket argt och känsligt och liksom så, i 5 år liksom. Fast vi har ju inte haft det. Vi har varit liksom, vi är... Han är ju Paolo och Lena. Ja, lite mer så. Nej. Men vi är nästan, vi är ju som syskon. Så vi har ju haft den grejen. Så vi kan nog svara...
Jaha, vadå? Ska vi inte höras 3 gånger om dagen som vanligt? För att det är ganska odramatiskt för oss. Men det är så många skilsmässor som man hör som är på det sättet. Är det här nya sättet? Ja, det känns lite nya. Ja, att vi tar beslutet i tid så att vi kan liksom vara vänner. Eller vad är det? Ja, jag vet inte om det var det. Eller men kärleken som tog slut. Ja, jag tror inte om vi... Alltså vi har varit syskon liksom från början så. Jag tror inte liksom... Men var ni överens när ni väl tog beslutet? Var det nej, det var vi inte då. Tror jag. Eller ja, jo kanske. Jag vet inte. Det är svårt att säga. Man tycker att man var det i olika perioder och liksom... Ja, jag vet inte. Jag har svårt att sätta fingret på exakt när vi gemensamt kom fram till att det här var en bra grej. Men alltså, vi skilde oss ju för ganska exakt 2 år sedan. Och sen så att det är, men det är, jag säger så här, det är mycket tyngre än man kan tro. Och jag tycker inte att det finns någon uppsida för barnen, även vad folk säger. Alltså, man är ju, jag som förälder känner mig som en förebild för att jag vågar stå för vad jag tror är bra för mig själv. Och sätta mina egna gränser och integritet och sånt där. Men... men för barnens skull så de är det ju allt att mamma och pappa ska vara tillsammans. Ja, och även om de inte... Det vill de ju. Ja, och det är lojaliteter och det är liksom samtidigt som att det är lite lyxigt. Jag är ju själv skilsmässobarn. Det är lite lyxigt att liksom komma nära andra vuxna också. Mm. Alltså det blir också... Jag tror inte att det här med blodsband är så... Jag tycker det är överskattat. Mm. Man kan få väldigt mycket extra... bonusmänniskor i sitt liv i form av liksom nya syskon, nya föräldrar. Sen ska man förhålla sig till det på ett sätt och liksom det ska vara under schyssta former, men det får man också se som en möjlighet. Jag är ju socialt gångbar i vilket jäkla sammanhang som helst, och det tror jag har påverkats av att jag har tvingats in i miljöer. Det är liksom... Men skulle du gifta dig igen om det var läge för det? Ja, absolut. Nej, men jag är så här, jag tror ju på framtiden generellt. Jag är ju helt obotlig med det. Jag är så positiv. Nej, men jag är så glad skit i det sammanhanget. Jag tycker att man måste se framåt. Det värsta jag vet är folk som gräver sig bakåt hela tiden och hänger kvar vid gamla grejer. Och sen säger att liksom man känner att man träffar sin livskärlek. Ska man säga, ja, fast jag har gjort allting annat med alla andra liksom gamla förhållanden. Men just med dig ska jag inte göra allt det där superhärliga. Så kan man ju inte resonera. Nej. Det blir uttråkigt. Ja. Sen har man gift sig 7 gånger, I don't know. Nej, jag vet inte, det kanske inte så. Men jag tror man måste se framåt. Sen vad det innebär, det vet jag inte. Men det är mysigt. Ja, men det är ju det. Men det är så härligt. Ja, som jag hoppas jag får känna en dag. Det kanske blir till barn, tror jag. Bitter. Jag vill inte gifta mig. Jag vill verka skittråkigt. Jag tror att vi ska tacka för en så trevlig middag. Ja, men verkligen. Jag känner att jag har haft ett tics hela min. Jag var så torr om det. Jag har tänkt på det. Av den här chokladsåsen. Men vad gott. Det är lite sent att pröva också. Ja, det är också. Men det var otroligt gott. Har jag det? Det. Hörrni, underbara människor. Underbara tjejer. Underbara ni. Tack för att ni kom. Det här var ljuvligt. Tack för att vi fick komma. Vilken sommar. Ja.